Anne, du har också tagit med dig en bild från en favoritplats. Ska vi se, där får vi upp den. Ja, härligt. Vad är detta? Ja, men det får symbolisera de sociala medierna ändå. Det här är ett foto taget förra veckan då jag var på Facebooks överhallar uppe i Luleå. Mm. Och jag befinner mig ju väldigt mycket i den digitala världen såklart, för att det är en del av mitt sätt att kommunicera med mina väljare. Ett sätt att ta till mig det som entreprenörer och medborgare driver och känner för. Så att dialogen får det symbolisera. Alltså, det kanske det är inte så att du älskar att stå där, eller? Nej, så jag kanske skulle ta en bild på en strand och lite palmer och sånt på favoritplatsen. Men jag tycker att det här symboliserar någonting som är med mig i vardagen. Mm. Och som är viktigt. Du är ju ganska flitig ändå och har varit ganska länge på de sociala medierna och på Twitter. Vad är din relation till Twitter och andra kanaler för att nå ut och ha en dialog med väljare och medborgare? Det är ju ett självklart och naturligt verktyg. Det är det sista jag gör innan jag somnar och det är det första jag gör när jag vaknar. Mm. Sen är det ju vissa dagar då man inte hinner. Men man ser ju att trycket in, framförallt på Twitter, är ju enormt. Man hinner ju inte ha dialogen med alla som vill. Men jag försöker ändå att svara på frågor, ställa frågor och få mycket feedback tillbaka. Det tycker jag är viktigt. I min personvalsrörelse 2006 så använde jag mig då av dåtidens spännande grej, hemsida och blogg. Det var ju för 8 år sedan då jag personkryssade mig in i riksdagen och det blev en stor nyhet av att man hade en blogg och en hemsida. Idag är det ju någonting som är en hygienfaktor för väldigt många politiker. Men det var inte det då. Och under de här 8 åren så har ju både Twitter, Instagram, Facebook, YouTube-kanalerna, alla de har ju vuxit till mycket starkare, vilket tycker jag är mycket bra. Dels har vi möjligheten att styra våra budskap, men framförallt så får vi ju en plattform att kunna kommunicera och få input från andra. Hur mycket påverkar den feedback du får, den politiska vardagen i de beslut som du fattar och sådär? Hänger det ihop eller är det mest ett kampanjverktyg? Nej, framförallt är det ju en kanal in. Jag var ju väldigt aktiv i FRA-lagen och den debatten 2008-2009. Där kunde man ju se hur mycket hela den digitala plattformen betydde för påverkan på politiker, för att ta ett exempel. Ett annat exempel är ju valet 2010 om socialförsäkringar och det som dök upp där som kanaliserades genom de sociala verktygen. Och jag tror att vi som politiker måste inse att det är både i den fysiska världen med vanliga väljarkontakter och torgmöten och där klassiska klassrumspresentationer. Men det är också jätteviktigt att se att de digitala kanalerna är en naturlig del. Mm. Du har ju sitter ju i regeringen och ansvarar för att på något sätt förvalta Sverige och den politiska plattformen. Hur mycket tycker du att ni under de år ni suttit i regeringen har lyckats förnya Sverige i den här nya? Det finns ju många här som ändå tycker att vi är på väg in i en ny och ganska ibland föränderlig värld med digitala förtecken. Hur mycket har ni lyckats på den resan? Ja, vi har kommit en bit på väg, men jag vänder mig lite mot att det är en regering eller en stat som ska lösa digitaliseringen, för att oftast kritiserar vi ju andra regimer och stater som går in och styr digitala verktyg och internet. Så att det tycker jag inte att vi kan säga att vi ska göra eller kan göra. Men vi kan uppmana till digitalisering inom den offentliga sektorn. Vi har jobbat mycket med e-förvaltning. Vi har en strategi för e-hälsa. Vi har en strategi för digitala lärverktyg i skolan. Vi jobbar med att inspirera kommun och landsting med att jobba med digitala verktyg. Det kan vi göra. Men vi har också försvarat nätfriheten globalt och jobbat på de delarna. Så där tycker jag att staten har en väldigt viktig roll och det tycker vi har kommit en bit på väg. Kan man säga till och med att politikens betydelse har minskat något i takt med digitaliseringen? Ja, tittar man på sociala medier, alltså det viktiga med sociala medier handlar ju om att vi får fler opinionsbildare och fler makthavare. Det är ju en gräsrotrörelse som växer fram i den digitala världen. Tittar man på digitaliseringen inom vård och omsorg så innebär det ju att jag som patient kan se de uppgifter som tidigare bara sjuksköterskan eller läkaren kunde ta del av i den fysiska blanketten kan jag nu ta del av. Och möjligheten för mig som en medborgare att äga mina uppgifter, så att säga. Det tycker jag är viktigt och där kan vi från statligt håll hjälpa till.
I det ledarskap som du ändå har som politiker och i regeringen, hur trögt är det att förändra statsapparaten om man nu vill gå åt det här hållet som du säger med en öppenhet och en transparens på olika sätt? Hur långsamt är det och hur mycket motstånd möter ni? Det är trögt. Alla förändringar möter ju motstånd oavsett om det är i ett företag eller i en myndighet och liknande. Men det handlar om att alltid våga gå före och att hitta. Titta på samordningsvinster. Vi har till exempel något som heter e-delegationen där vi samlar de viktigaste myndigheternas generaldirektörer för att samordna och styra. Jag har sjösatt nu en utredning som tittar på en dörr in för företagare där man från 2015 och framåt ska bara behöva lämna in uppgifter en gång till ett ställe genom ett digitalt verktyg. Så där kan vi göra väldigt mycket, men det tar tid, upplever jag det ändå. Du är ju näringsminister och ansvarig för, ja, inte att skapa jobb hur som helst, men att underlätta jobbskapande. Hur tänker du kring det uppdraget i en digital ekonomi med många företag som verkar i en värld som är väldigt global och snabbrörlig och så? Är det andra krav på den typen av företag och också i ditt perspektiv, det jobb ni måste göra för att stötta den här typen av företag kontra den gamla industrin? Jag möter ju ganska mycket fördomar kring vad digital ekonomi och digitalisering är för något. Många tror ju att digital ekonomi enbart handlar om IT-tekniker eller IT-branschen, men ingenting kunde vara mer fel än så. Alltså, digitalisering handlar ju om allt ifrån att Volvo nu integrerar tillsammans med Apple en ny funktion i sina nya bilar till digitalisering inom skolans värld, till det vi kanske brukar kalla för IT-företag, men också de nya appföretag som växer fram eller musiktjänster som Spotify till exempel. Och för mig som näringsminister då, så är det ju viktigt att se att digitalisering är ju ett affärskoncept, en affärsidé, en affärsmodell som alla branscher, inklusive det offentliga, behöver ha och kan använda. Det jag ser som en ny trend ändå med digitaliseringen, det är ju att de företag som idag skapas är ju födda internationella, alltså born global, att de tänker internationellt från dag ett. Och det är ju någonting annorlunda gentemot för kanske några decennier sedan då digitaliseringen inte var det verktyget som det är idag. Vad behöver ni göra som politiker för att få fler att starta jobb och starta företag, menar jag, och sen skapa jobb på det sättet? Vad är de politiska åtgärderna? Att hålla oss borta, vill jag säga ibland. Men ibland finns det en övertro till att vi politiker bara ska trycka på en knapp och så startas det jobb. Att jag kan sitta som minister och säga nu ska vi skapa nya jobb. Det vi kan göra däremot är att inte hindra entreprenörskap och innovation. Vi kan, och det gör vi genom att fortsätta sänka kostnader. Vi sänkte egenavgifterna nu från årsskiftet till exempel. Vi har sänkt arbetsgivaravgifter. Vi minskar regelkrånglet. Kan vi göra mycket mer, men en sån del är ju en dörr in för uppgiftslämning som jag sa tidigare. En tredje del handlar om vad vi kan göra på kompetensförsörjning och arbetsrättens område, det vill säga att attrahera talanger internationellt som vill komma hit och arbeta eller att se till att talanger byggs här i Sverige. Och där har ju jag och Anders Borg alldeles nyligen presenterat att vi nu ser över personaloptioner, alltså beskattningen för optionsprogram för att se till så att snabbväxande bolag, ofta sådana som er som sitter här, kan i tidig fas faktiskt ha möjligheten att attrahera talanger till en lägre beskattning. Jag tänkte vi skulle släppa in lite kommentarer och möjlighet för Twitter att skicka in tankar och möjligen någon fråga också till Annie Lööf. Så att be min redaktion skrapa fram någon idé. Miriam, har du något feedback? Ja, Martin Deinoff säger, Annie, tycker att ni lyckas bra med frågor kring upphovsrätt och tv-licens, för att ta två enkla exempel. Sen har det kommit en hel del frågor. Jag kör någon fråga också. Nu kör det. Britt Axton undrar, vilka utmaningar och möjlighet Annie Lööf ser med vad gäller utvecklingen av ett allt mer digitalt samhälle? Vad är utmaningarna och möjligheterna? Och möjligheterna i att skapa det nya digitala samhället? Ja, utmaningen helt klart med digitaliseringen handlar ju om den personliga integriteten. I ljuset av att vi bygger upp mycket av systemen digitalt så är det också lättare för att hacka sig in till exempel, lättare att tillgängliggöra stora datasamlingar digitalt. Det är en väldigt stor utmaning och också ett stort hot skulle jag vilja säga, för att digitaliseringen bygger ju på
trovärdighet och att man kan känna ett förtroende till det systemet. Och därför så är ju den NSA-skandal som uppdagades i höstas ett djupt avbräck, skulle jag vilja säga, i hur människor vågar delge saker och lägga upp saker på nätet. Ett sådant exempel. Vad kan vi göra för att komma till rätta med det? Det är för den förtroendeklyfta som uppstår när både amerikanska myndigheter men också möjligen svenska klampar in i den personliga integriteten så tydligt som många har känt att det har varit. Jag driver ju som i EU-valet nu ett tydligt krav på ett integritetsprotokoll i EU. Jag tycker att det är viktigt att ha med sig den avvägningen gentemot den personliga integriteten när man tittar på lagstiftningar. Vi vill också från Centerpartiets sida riva upp datalagringsdirektivet och IPRED. Vi tycker att man har gått för långt där vad gäller den personliga integriteten. För att där tror jag att det är den stora utmaningen handlar ju om att hitta balansen och avvägningen mellan att göra allt digitalt, det vill säga till exempel patientjournaler, kontra då skyddet och risken med den personliga integriteten. Och det är väl en kamp som man alltid behöver ha ögonen på. Och där tycker jag att integriteten måste väga väldigt, väldigt tungt. Bra. Miriam? Ja, Mikael Grosch vill veta, vilka är de konkreta skillnaderna mellan den digitala politiken du vill föra jämfört med Löfven? Precis, finns det några blocköverskridande skillnader mellan i den här dimensionen, tror? Ja, nu har jag inte hört honom på förmiddagen. Jag har aldrig hört honom prata om sånt här, så jag vet inte om det finns så mycket. Jag kan väl konstatera att det skiljer mellan mig och Stefan skiljer det i synen på hur vi ser på IPRED och datalagringsdirektivet. Det skiljer också en hel del i vad man har gjort innan från den socialdemokratiska regeringen när man inte har gjort så mycket. För under den senaste åren så har vi ju faktiskt digitaliserat mycket. Vi har fått in e-förvaltning som ett naturligt sätt. Vi ser att e-handeln har ökat dramatiskt bland svenskarna i att handla på nätet. Så att skillnaden är väl att vi gör verkstad också av det vi säger. Miriam, någon ytterligare kommentar? Björn Landeberg undrar, görs tillräckligt för att stödja glesbygd med digital teknik och kommunikation? Nej, det gör det inte. Och för mig handlar bredband om en möjlighet att kunna bo, verka och driva företag på landsbygden. Men det handlar också om en demokratisk rättighet att ta del av de demokratiska samtalen som pågår. Vi ser ju en stor strukturomvandling nu inom tidningssektorn, eller media får man väl ändå säga, där man går från papperstidning till digitala medier. Och har då inte befolkningen i Sverige tillgång till nätet så blir det en digital klyfta. Men vi har ju sedan 2006 ändå lagt 2,5 miljard på att bygga ut bredbandet och jag driver på för mer pengar för att just kunna stödja mer fiberutbyggnad på landsbygd och glesbygd. Det finns också stora utmaningar i städer, ska jag säga. Jag bor i en stadsdel i Nacka och har inte något fiber in till huset, så att vi behöver jobba med det i hela landet, tror jag. Bra. En fråga till, Miriam, hinner vi med? Ja, Filip Joelsson säger Annie Lööf menar att hon, regeringen, har varit med och försvarat integriteten på nätet internationellt. Men hur då? Ja, dels så har Sverige tagit initiativ till den resolution som FNs råd för mänskliga rättigheter antagit om att det ska vara samma internationella normer, kan man väl säga, online som offline, alltså i kampen mot mänskliga fri- och rättigheter. Det är en del. En annan del är konkret som jag själv har gjort, att tala med på universitetet, alltså partiuniversitetet i Kina, för de kommande ledarna om digitalisering, yttrandefrihet, nätfrihet, för att kunna påverka kommande ledare i exempelvis Kina i synen på detta. Och utöver det så pågår det ju samtal i både EU men också i FN-sammanhang där vi ofta lyfter dessa frågor om vikten av yttrandefrihet och nätfrihet. Ja, en till, Mia. Jag ser också här att Martin Deinoff inte hade sagt att det var två bra exempel, utan snarare en fråga. Han hade inte satt ett frågetecken, det var därför. Men Annie, tycker du att ni har lyckats bra med frågor kring upphovsrätt och tv-licens? Just det, det var den första frågan. Ja. Och nej, inte tillräckligt. Tittar man på
vad Centerpartiets politik i detta är, så handlar det på upphovsrättens område, så skulle vi vilja se en upphovsrättskommission. Det drev jag när jag var talesperson i de här frågorna, för att dagens alltså, skapar man något ska man också få betalt för det. Det är liksom en grundbult, annars har vi varit innovatörer eller entreprenörer. Men vi måste ha en lagstiftning kring upphovsrätt som hänger med i den digitala miljö vi nu verkar i. Med olika konsumtionsmönster som finns, och därför behöver man nya affärsmodeller. Där tror jag att vi kan göra en hel del genom att se över den upphovsrätt vi har idag för att stärka både skaparna, men också göra, inte hindra de nya användare, alltså, vad ska man säga, affärsmodeller som växer fram just nu i att konsumera upphovsrättsskyddad musik och liknande. Tittar man på tv-licensen så vill ju Centerpartiet byta modeller, och det vill fler partier i regeringen, där vi vill se att man tar ut detta på ett annat sätt genom en annan sorts avgift. Vi tycker att det är inte helt modernt att försöka ha tv-licens på alla apparater som finns, utan vi måste tänka på ett annorlunda sätt i framtiden. Vi ska runda av strax, men vad tror du om valet i höst? Kommer det att avgöras på nätet? Hur viktigt kommer nätet att vara i kampanjandet och i opinionsbildningen? Det kommer att vara jätteviktigt. Mer viktigt än någonsin. Alltså sen 2010 kan vi se att användarna på Facebook har fördubblats till exempel. Det ska inte underskattas. Vi har fler digitala plattformar idag i form av både YouTube, men också Facebook och Twitter såklart. Men Instagram växer ju också riktigt kraftigt hos många. Men vi ska inte glömma bort de andra delarna också som är viktiga. Vi kommer både driva en digital kampanj och en traditionell kampanj. Vi ska veta att ungefär 1 miljon svenskar upplever att de lever i ett digitalt utanförskap. Så, och den delen är också viktig att möta i det politiska samtalet. Har det personliga mötet blivit mindre viktigt? Nej. Nej, det har det inte gjort. Utan de personliga mötena kan ske på olika sätt. Och de personliga mötena är viktiga både på Facebook och Twitter. Men de är också jätteviktiga på äldreboendet eller i ett klassrum. Och jag tycker inte man ska sätta ett motsatsförhållande, utan man möter olika målgrupper på olika sätt. Stort tack, Miriam. Var det någon nytt som du glömde som vi måste ha med? Nej. Det kommer en massa frågor här, så vi får gå in sen och svara. Vi får nog helt enkelt ha dem. Anneli, jag är jätteglad att du kom hit idag. Stort tack. Tack så mycket. Viktigt med